Den här videon handlar framförallt om Downs syndrom, Williams syndrom och om utvecklingsstörning i andra fall. Olika typer av syndrom kan det vara. Och språkutveckling. Men jag kommer egentligen bara att nämna Downs och Williams syndrom. Materialet bygger precis som vanligt på sökningar med Google Scholar med sökordet CDR. Och därefter sökningar i Stockholm universitets artikelsök, och jag har tagit del av artiklar då som har varit lättillgängliga. I några fall så finns det lite tillägg om från min egen forskning och andra källor som kanske inte nämns om, ja, till exempel bakgrunden till Downs syndrom och sådant. Jag studerar, eller jag pratar framförallt om tre grupper: barn med Downs syndrom, barn med Williams syndrom och barn med typisk utveckling. Och ibland då, som sagt, kan det också röra andra syndrom, men eftersom det är väldigt små grupper och det är kanske ännu inte så väl utforskat, så nämner jag inte dem speciellt. Först ska jag prata några ord om genetiska förändringar och deras effekter. Och den här beskrivningen är då inte meningen att vara exakt medicinskt, utan försök att förklara lite grann vad det är som händer. Kanske lite mer vardagligt då. Människor har 46 kromosomer, vilka utgör 23 kromosompar. Och de här numreras från de som är minst och kortast till de längsta, från kromosom 1 till kromosom 22. Och utöver har vi könskromosomerna som är X eller Y då. Och när befruktningen sker så smälter då de här 23 kromosomer från pappa ihop med 23 kromosomer från mamma. Och så stuvas de på olika sätt inom kromosomerna. Och ibland då går processen fel och en bit av kromosomen kan falla bort, hamna upp och ner eller fastna på en annan kromosom. Den här processen kan gå fel redan i ägget ensamt, och då blir det förändringar i alla celler. Eller också kan det kanske hända under att det befruktade ägget genomgår sina första celldelningar. Och därför så händer ibland att vissa personer har cellförändringar bara i vissa celler. Och då blir det förstås mindre effekt. Det är också så att en viss kromosom styr information som rör många olika kroppsorgan. Och därför så kommer en kromosomförändring att ofta medföra förändringar på många olika ställen och i många olika funktioner i kroppen. Och precis vilka och var varierar förstås mellan vilka olika individer och precis vilken typ av genförändringar som har skett för just dem. När det gäller Downs syndrom så har de förändringar på den som kallas kromosom 21. En ganska stor kromosom därmed. Och de här personerna har då ofta hjärtfel, de kan ha skelettförändringar, problem med matsmältningen och även andra sekundära funktionshinder. Vanligt är också att de har hörselnedsättningar, vilket enligt Law och Hall som jag sökte på gäller mellan 40-80% av alla barn med Downs syndrom. Det här kan kanske ibland vara en följd av att de har en ökad infektionskänslighet. Om man ser på Williams syndrom istället, så är det då på en något mindre kromosom som är kromosom 7. Och även de har då besvärliga eller svåra funktionshinder eller problem som handlar om förträngning av aorta till exempel, eller avvikande kalkomsättning. Om det är så att man har förändringar på kromosomer, andra kromosomer kanske är vissa av dem, så innebär det att har man en kromosomförändring så klarar inte embryot av att överleva alls. Men om möjligen ibland att man har senare i celldelningen förändringar, så kan vissa individer med ovanliga kromosomer så att säga överleva. Även barn som har väldigt svåra utvecklingsstörningar kommunicerar. Och de kommunicerar för sina behov, till exempel att barnet skriker om det har ont eller är hungrigt. Det kan man ju då kalla oavsiktlig kommunikation. Relativt snart börjar typiskt utvecklade barn att ha avsiktlig kommunikation. Som man till exempel le eller jollra mot vårdaren. Om föräldern svarar på avsiktlig kommunikation hos utvecklingsstörda barn, har det här ett positivt samband med att barnet senare talar och förstår kanske. Och om barnet svarar på oavsiktlig kommunikation har det inte på samma sätt positivt samband med senare
talat och förstått språk, men det är ju självklart att man ska svara på all typ av kommunikation från barnet för att barnet ska må så bra som möjligt. Barn med Downs syndrom har vissa avvikande drag som tillsammans eller var för sig kan påverka deras språkförmåga. Exempelvis har det låg muskeltonus och det gäller hela kroppen. Det betyder låg muskelspänning. Och det här gör att barnets tunga kan se stor ut och dessutom inte är så vältränad för språkljud. Man kan ha ett litet hjälpmedel som heter gomplatta till exempel för att försöka få barnet att träna sin tunga. Sen så är det så att för barn med Downs syndrom och för vuxna så är käkpartiet mindre än normalt. Och det här bidrar ju också till att tungan förefaller stor. Tanduppsättningen kan också vara avvikande hos barn med Downs syndrom. I vissa andra syndrom så kan till exempel läpp, käke och gom inte ha slutits på normalt sätt och därmed blir produktion av vissa språkljud mycket svår eller kanske ibland omöjlig. När det gäller ljudproduktion så är alla typer av utvecklingsmått försenade för barn med Downs syndrom jämfört med barn med samma ålder. Och om det är så att barn har sådana här syndrom som påverkar läpp, käk och gom så påverkas inte minst klusiler, frikativor och affrikativor negativt. Istället så kan det bli mer av lateraler och nasaler som barnet producerar. När det gäller barn med Williams syndrom så har man sett att de har svårighet att imitera orala rörelser. Det här är ju lite speciellt. Att se rörelserna försämrar egendomligt nog prestationerna mer än om de hör dem. Kanske bidrar det till att ordförrådsutvecklingen hos barn med Williams syndrom går långsammare än förväntat. Hur mycket sådana här ljud och ljud med konsonanter och allmänt ljud man använder i interaktion och samspel predicerar samband med talat språk i sådana här studier av utvecklingsstörning i allmänhet. Sokol och Fey har visat att barn med Downs syndrom har en långsammare fonologisk utveckling än barn på samma språknivå med andra typer av utvecklingsstörningar. Och det kanske har att göra med deras hörsel och artikulationsproblem. Barn med Downs syndrom utvecklas likartat när det gäller ordförrådet men är betydligt långsammare än barn med en typisk utveckling. De förstår ord bättre än de producerar dem, men har svårare med morfologisk, alltså böjningar och sådant, förståelse och produktion. Och även om barn med Downs syndrom börjar kombinera ord i ett stadium som motsvarar vad typiskt utvecklade barn brukar göra, så utvecklas längden på de meningar de producerar långsammare än normalt. Meningarna innehåller inte lika mycket böjningsmönster utan är mer, som man brukar säga, telegrafiska i sin form. Barn med Williams syndrom däremot, som har fått lite större talat ordförråd, har en klar fördel när det gäller grammatisk utveckling jämfört med barn med Downs syndrom. Barn med Downs syndrom som har kommit lite längre i språkutvecklingen har en enklare sammansättning av ordförrådet än barn med lika stort ordförråd och typisk utveckling. Och dessutom som sagt har de färre sådana här morfologiskt korrekta yttranden. Ordförrådet i de här fallen handlar då mer om rutiner och människor och substantiv. Och lite mindre om verb och sådana här grammatiska ord som ibland kallas closed class items eller funktionsord. Satserna är till exempel 3 gånger så ofta som för typisk utveckling barn. Uppbyggda med subjekt-verb-kombinationer och finns andra sådana här skillnader. Spridningen i stort ordförråd barn med Downs syndrom har, den ökar kraftigt under förskoleåren. Och det finns alltså väldigt, väldigt stora individuella variationer för dessa barn. Barn med Williams syndrom har en annorlunda språkutveckling och anses ha en mer avancerad språkutveckling i förhållande till deras icke-verbala kognition. Och det finns då vissa särdrag som man har iakttagit, till exempel att de byter ut ord i såna här semantiska kategorier på ett väldigt ovanligt sätt. Det kan ju tyda på att ordförrådet är lite annorlunda organiserat
i hjärnan då. Andra tecken som man har sett att barn med Williams syndrom hoppar över stavelser och byter ut klusiler mot varandra, vilket då undersöktes i ett italiensk grupp, och det här är mycket ovanligt för typiskt utvecklade barn. Och de har svårt att segmentera tvåstaviga substantiv också jämfört med typiskt utvecklande barn. Däremot är barn med Williams syndrom mycket sociala, men trots att de är sociala så har de svårt att anpassa sitt sociala beteende på ett typiskt sätt. Att exempelvis klara att samspela i ett par eller om tre personer råkar vara inblandade. Och det här samspelet avviker till exempel på genom att man kan se att de har en avvikande sätt att använda ögonkontakt. En intressant skillnad mellan barn med Williams syndrom och barn med typisk utveckling är att barn med Williams syndrom, när de berättar saker, så kan de använda ett övermått av såna här affektiva känslouttryck, både när det gäller hur de har, vad de har för prosodi, alltså ordmelodi, som handlar om tonhöjd, volym och långa vokaler, och också när de handlar om vilket ordförråd de använder. De använder då mycket utrop, intensifierare, ljudeffekter och känsloord. Det man vet från den icke-verbala kognitionen är att barn med Williams syndrom har problem med spatial förmåga, alltså tid och rum och sånt där. Och de har också då språkligt sett svårt med spatiala termer. Det ord de kan ha svårt för handlar till exempel om rum, tid, kvantitet och dimensioner. De har också svårt med konjunktioner, alltså ord som och eller. Disjunktioner som kan vara alltså, därmed, vare sig, antingen eller och den typen av uttryck. Och slutligen så har de då, trots att de har ett förhållandevis bra språk, svårt att förstå metaforer och metonymer. Men det här med metonymer är något lättare då.